Ja, faktiskt. De övade lite. Ska du matchera eller? Obamacare. Jag siktar på grön där, grön då. Det är good shit, tror jag. Det ser inte ut vad någon av er som har. Nej, verkligen. Jag tyckte det var skitkonstigt. Ja, tjena Morgan. Du är precis vid mig. Vilken du var. Tjena, Mowgli. Några andra? Oh, det här är nice. Jag ser ingen. Nemas problemas. Ja, jag ser. Okej, okay, jag tror du har medkits nu, räcker medkits. Så då är det. Yay, jag har fastnat igen. Nej, nåvis. Åh, en fyra. En mer. Jag behöver betala till det, fanns någonting. Det är fan, tills jag får. Nej, det är komiskt. Båda vi två markerar huset här, men ingen som hoppar hit. Båda har lämnat till den andra. Vilken armor är det som tar upp mest plats? 762. Ja, skjuten. Det tar upp mer än 5. Punkt 300 tar upp rätt mycket, tror jag. Ja. Shotgun. Shotgun. Ja, i och för sig. De brukar man inte ha 200 av ändå, alltså. Nej, det är inte det som frågan är. Eller okej, Marcus, du fann det där. Okej, Andreas, har du varit på röd? Nej. Wow, cirkeln också. Fan, förra cirkeln var ju trash egentligen. Ja. Alltså, vi är bättre än trash, Maggie, så det är. Nej, ibland. En till AK finns här. Om jag var där så skulle jag. Jag har börjat lära mig att tilta nu när jag skjuter lite ner, vad jag gjort tidigare. Jag är här, du får honom med. Tack så mycket, tack. Jag flashar själv. Jag skulle vända om och ta lite bandage, kolla rakt in i. Och jag bara såg det såhär studsa in på lager. Då var det liksom precis fan att titta bort. Var det typ på Facebook då? Det roliga är att han är liksom när jag kör tillbaka. Så här borde det vara. Det var flyget flash höger. Thank you.
Jag behöver en sniper. Jag behöver ett vapen. Har du ett vapen? Nej, jag har nu en PM. Jag har två M4. Det måste ju finnas någonting här. Jag har en drone och M4 finns det. Jag har en. Så borde jag göra det. Jag har inga cykler med mig. Inte ens ett red. Inte ens ett... Åh, går man in i ett rum med två AK, en M16 och en M4. Bara pick and choose. Bara gick in i himlen. Smorgasbord. Mattias, har du tagit det här huset jag på väg till? Ja. Japp. Jupp. Du som ska vara med. Ner i stan. Precis. Oj. Eller trillar igen. Hittar lite hopp mig. Då går jag på andra vägen då. Lutar inte samma ställe. Oj, shit, vi är i Orid. God, bra lut här. Faktiskt taget. Någon som han ska ha? Jag droppar en AK här. Jag har en cheekpad och en stock. Någon som behöver fem andra? Stock kan jag ta. Och ja, jag kan ta fem, jag kan ta 762 också. Jag kan också ta... En mambo faktiskt. Okej, okej. Jag har ett extra red dot och 4x till någon. Jag tar gärna här båda. Jag tar gärna något. Jag behöver ett sikte till min scar. Jag har två iron, så att jag har ett iron, så att jag som håller på standard. Här är en två väst om någon har det. Saknar. Jag har kollat den här motellet. Eller vad fan det är. Okej, jag måste droppa av lite handen till det. Så får man se vad det är. Jag kan ta ett 4x i år. Ja. Ska Marcus få red dot? Jag har fler red dots nu. Ja. Jag tar igen ett. Ja. Jag behöver också en hjälp. Vill du ha en flashhider också? Okej, jag behöver inte ner fem av mig. Mer. Är det någon som har lootat här borta vid grön eller? Nej, det har jag inte. Möjligtvis första huset, men sen kom jag hit för jag såg ett sånt här hus. Okej, okay, never mind. Jag har hittat 4x. Jag är all good to go. Då har jag ett red dot åt 4x att ge bort. Jaha, vänta, jag skojar bara när jag sa 4x. Det vill jag behålla. Ljuger du för mig? False advertising. Ja, precis. Jag fick ha fått hålla istället. Bra. Vem var det som ville ha lite goodies? Ett ammo. Nej, inte vill jag ha. Sitter jag lite igen bara. Jag vet inte. Ska du komma till dig då? Har du som är här? Jag är långt bort så. Mr. Joe. Morgan. Du får kom och du får lite. Jag kan få typ ja grip och grejer och sånt. Morgan, två hjälm i badrummet i grön. Där. Jaha, ta. Jag kan inte ta upp allt. Du, har du någonting? Va? Har du två M4? Ja. Jag tittar på någon annan som du vet. Okej. Okay. Ja, jag kommer om en stund. Jag ska kolla mig husen. Alltså, för hjälmen tänkte jag på. Och en hjälm finns på grön annars. Två hjälm. Ja, jo, men jag kommer dit. Jag ska bara kolla mig husen. För temporary ett hjälm. Så. Ja, jag har två extra extended quick draws. AR, alltså. Jag har tärnett.
Jag kan faktiskt ge bort någon som behöver kika. Jag har två. Jag kan ge bort en XN quickshot till alla, för jag har två stycken själva också. SMG, och så kör dig lite suppressor till det. Ja, jag har 120, så jag skulle köpa det. Ja. Kom, jag hittar en mini. Det är därför jag hörde av min ammo. Jag fick vara snäll ammo och folk. Då hittade du mini. Nice. Jag hade kunnat ge dig stock när jag ändå var med mods. Det är rasnö. Ja, det är svårt då. Oj, shit. Det är tre väst på grön också. What? Varför tar ingen tre väst? Varför jag har jag hjälmen någonstans? Ja, nu är det på en annan grön. Eller, ja. I något hus på den första gången. Jag måste cykla här. Ja, kom och hämta upp mig så booster. Okej, ni får... Har vi två missus? Ja. Har du på andra våningen? Akta! Vadå akta? Det är du som kör. Jag kan inte titta bak. Vart är rakt upp? Rakt fram. Höger. Kom så. Ja. Jag tar till det resten. Ja, jag tar i... Ja. Nej, det är på droppet här. Ja. Ta den då. Ja, tar du ammo nu? Ja, jag ska väl ladda om först. Jag har plats med. Ja, jag har cover. Jag tror ganska lugnt jag går till ungefär. Sådär, jag droppar en M6 när man håller. Ja, nej, ska jag köra? 299 extra skott. Ja, jag kommer till dig. Ja, skott, det gör det. Här. Över något eller? Okej, jag behöver inte. Var det någon som tog tre västen på grön? Tror att... Ja, jag tog den. Bra. Tog du ammo med? Jag tar det här mot. Oj, jag såg inte den här. Nej, jag har tillräckligt. M4 stock och externa quick drop mag till AR, kan jag ta? Jag droppar precis ut M4 stock. Där. Jag kan ta ut. Nej. Någon som har någon extended quick drop till AR någonstans? Nej. Oj, shit. Då tar jag två i så fall. Ja, Macken, kan du droppa hjälmen en gång? Bara så jag kan ta på mig den för mitt achievement. 150 grader ser jag en snubbe. Tackar. Nej, jag skojar. Försök inte, lurar du mig? Det var någon på väg dit. Till droppet? Nej, men husen... Det var craphusen. Det var en snubbe som sprang uppåt. Alltså... Ja. Nerifrån oss. Mot rödmarker. Ja. Från vårt håll, han sprang bortåt ifrån oss. Han tar det med oss. Är han uppe vid huset nu eller? Ja. Alla har två hjälm, eller? Ja. Tre. Här finns en stock, Marcus. Du saknar den. Ja, jag saknar den. Kom, ta den åt mig. Ja. Ge den till mig. Är det någon som
Marcus, du kan få achievement också. Om jag byter den här och du tar 3-väskan så får du också mot ditt så här equipa allting level 3 tre gånger. Okej, kör jag. Så, men det nej, jag fick inget. Nej, men alltså, det är man ska göra 10 gånger. Jaha, okej. Okay. Så du fick lite progress nu. Nej, det går inte att jag har prövat. Du måste ha 10 olika games. Thank you. Någon som har någonting fram? Tidigare. Jag kastade den förut till morgon. Mm. Jag kan ta en compensator på den här. Jag tycker det är lite dumt att falla. Okej. Vi har den som har stegpannan. Nej, jag har stegpannan. Ser du inte? Jag undrar om den kan ta en frag. Kan den ta en stegpanna? Här inne finns en skar och några. Och en ja, jag är nöjd med mitt. Jag tar gärna lite mer ammo. Finns en ammo. Jag vet inte, ska vi typ gå till kyrkan då? Eller bara, är det kyrka? Jag tror det är kyrka eller? Ja, till röd, dit kan vi. Okej, nu ser jag inte så min. Ja, du bakar på ditt på min. Ja, jag såg inte min. Jag såg bara till. Jag har bara 2 reddat och något bättre än reddat för dig. Jag har 4 x som jag också minier. Ja. Då ska vi... Godstått. Trevligt. Lite action sen. Vi lootade tills 2/3 av alla gamet hade dött. Ja. Är det någon som behöver boosters? Jag har ganska många. Ja, jag har 3 energidrycker så. Ja, 7. Jag klarar mig nu. Oj, här fanns det AK och M16 med 3 lådor ammo till båda. Jag har en sån M4 här. Jag orkar inte bry mig om byten nu. Det är på dig, man. Här är Scar också. Nej, utan det var mitt uppe i... Vad heter det? Var det mitt uppe i match? Nej, mitt uppe i match. Liksom. Allt checkat. Jo, det sa ja, tror du. Ja, men då skulle jag ha väntat där. Är det Marcus som är AFK? Jag sa cirka 40. Jag ser 170 grader en bit bort. Då kan det vara både före och efter. 170. Ja, det ser jag inte. Nej, det är lite mycket grejer i vägen. Jag ska bara försöka ta den här matchen, sen ska jag vara med dig. Jag ser ett gammalt match också. Ja, du är. .205 droppar ni. Nej, det var ett väl gömt shit-check.
Okej. Okay. Det var inte så. Okej, okay. Kan du spara? Mm. Ja, jag vet inte. Där tror jag dock att deras hemma. Ser du fortfarande den där stället du såg för? Nej, han har gått längs. Men jag tog bilder på deras ner också. Så. Där vi kommer från den skottet. Vi vann oss. Här, Marcus. Yes. Här är jag. Eller vill du någonting? Jo, oh, tackar. Ah, vad lite fint. Jag bara droppar lite ammo här. Jag behöver inte. Ja, nu är mer än 400. Oj. Var det jag som har fått ner bakom oss, eller bakom husen, east? Jag såg en. Bakom husen? Men de borde vara i musiken då. Ja, ah, han sprintar. Ah, ja. Ska, men då skjuter vi då, lätt alltså. Ja, nu. Fy fan, många gånger träffade vi honom. Okej, ni bara väntar där. De kommer här. Norr. Norr? Norr? Jag ska inte bara skita i det, springa iväg. De har dragit skjuta. Jag tror det är där de sköt ifrån. De där får ju ta sig nu utan skjuten. Shit, du blir skjuten, Vicky. Här är det som... Ta och hila dig varför lite. Var det verkligen då? Jag vet inte. Jag tyckte det såg någon norrut när det kan vara. Hoppas hon då. Knockade en av dem. Nice. Han kom här utanför. Ja, han körde. Fick han. Ska man spola och dyker upp. Jag ser ja, det var kul. Uppe på kullen, 350 grader. Han är bakom mig nu. Ja, jag ser det. Oj, nu ska inte skjuta. Jag ska fortfarande se upp de som var där. Mm. Ja, nu kommer de. Nu. Ja. Knockad. Ja, du är räddad. Så, fick de 3 kills. Nu har jag bara 300 skott kvar, så... Åh, oh, nej! Jag får inte större skott med om du vill, så... Nej, det var bra att jag packade upp. Försöka kolla på den här snubben med kar som... Han har ut. Nej, jag har bara red och så finns det PC än jag. Är det någon som behöver 762? Nej. Här kan det vara folk, eller? Nu får man förlata det. Så tillbaka till den. Där nere kan också folk. Det är dropp där borta, så är det 170 grader. Alltså, ni kommer inte kunna se den där nedanför. Krönt. Jo, du kan se den. Nej, det kan. Jo, du kan. Se inga där då. Nej, men det var ju massa skott där. Det är ingen norrut. Det var det förut. Jag kan ha sprungit, tror du, mot cirkeln. Ja, de är precis under oss, de är precis under oss. Granat. Nej, jag healar mig själv lite grann. De är nära. Jag
Den här kommer inte långt. Måste nog röra oss inåt. Ja. Oh shit, vi skuggar skrämde livet om man följde. Oh shit. Ja, söderut är det folk. Det hör jag. Jag blir inte flankad nu av de som är nordväst. Det är nog mer farligt för de här. Han är träffad tre gånger. Jag snubbar. Jag har inte tyda ner. Nej, det är lite läskigt. Må jag ha koll. Fan är de? Ja, jag ser folk långt borta, 280 grader, liksom andra kanten av cirkeln. Ja, här. Locken. Det är inte kullen. Ja, han är inte död eller? Han har inte död. Vilket tag? Ja, jo, det är. Vad skjuter du? 80 grader. Han är ju snart utanför. Jag bara tänkte. Jag kollar ni uppåt i backen 100 grader ungefär, 95. Ja, jag kan inte göra det. Marcus och André. Ja, jag kollar. Nu kommer han. Var? Där. Titta. Ja, han dog insta. Två wins. No jinx it, tror jag, va? No jinx it. Lika bra att göra det nu. Jag såg några här nere i staden förut, alltså rakt västerut från oss. De korsade vägen här. Okej. Jag har skott. Massa av det tekniker för det, alltså. Jag ser folk nere i vägen. Okej. Han blev skjuten 235 bakom huset. Ja, minibus. 235, 200 meter. Nej, 100 meter. 235, okej. Alltså husen. Okej, hur ser vi i vattnet där? Oh shit. Ja, du trillar. Jag tror vi måste. Ja. Vi har ju cirka, vi måste fejla det. Ja, vi måste ner. Jag skjuter ner från husen. Ja. Har du se. Och kolla här, så här i gropen. Vad skulle vi egentligen vilja ha? Några info, vart de är? Jag tror att de är... Åh, han är vägen! De är inne i huset nu. Det är en som har... är bakom ett träd, 260 grader. Vilken träd? Vita träd. Ja, alltså. Vita träd. Snyggt. Ja, då är det ett. De är i huset. Okej, var han här nere på vägen? Jag tror de kanske försöker ta sig över här. En rushade mig här i alla fall. Bakom bilen, bakom bussen, skrotbussen. 250 grader från mig. Nu har vi cirkeln, nu är det bara att vi inte förstör. Han bakom mig. Oh shit, HS han. Ah, ja. Det är skit i mig. Jag kommer att dö, tror jag. Men skjut på han gärna också, tips. Jag sitter kvar. Jag kan hila dig så Andreas, håll koll på bussen. Håll koll på bussen, Andreas.
En knock kan vi bussen. Nice. Då är det bara en supercar. Du måste vilken jävla buss. Cars. Ja, ah, du ser inte det. Så det är inte en snubbe kvar. Vänta, fyra. Jo, vänta. Jo, ah, okej. Okay. Det är bara Cars-snubben kvar. Är han bort vid träden, eller? 300 grader, typ. Alltså, är det safe om jag springer? Nej, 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 yes! Yes! Åh, två i rad! Jajamän. Och by the way, jag spelade in det där gamet. Åh, oh, yes! Så det läggs upp på YouTube snart.